da bye da ba da bang ya da ba da bam ba bye da bam bye da bye da bam ba ya. Dåligt väder och sommarlov. Ja! Vi ska spela Pokémon-kort. Ja, jag har lovat dig. I have lovat dig. Och yes. Jag har den här i bakfickan. Mina Pokémon-kort! Jag har faktiskt inte en aning om hur man spelar Pokémon-kort, så du får faktiskt lära mig. Jag vet. Nej, jag ska berätta det för att jag. Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Det är ju tisdag. Första veckan på sommarlovet. Mamma ska dela ut så här. Fredrik har ett möte just nu i tvättstugan för att det är lite kaos här. Jag ska lära mig hur gången. Så nu ska vi spela lite Pokémon Street. Jag ska ta mig faktiskt ner till båten sen och bara städa ordning så att vi är redo att åka ut dit när det väl är dags igen. När det vädret har vänt, när det är lite bättre. Men vad tycker ni om sommarlovet än så länge? Gosigt va? Supergosigt. Det var lite kaos här just nu. För att jag jobbar fortfarande lite. Och även Fredrik. När vi kom här från båten i... När vi åkte vi? Söndags kväll åkte vi faktiskt därifrån. Och så slängde jag in oss med kläder i tvättmaskinen. Så att vi har så mycket tvätt som vi behöver vika och fixa i ordning här nu. Men jag har även packat en liten väska nu. Som jag ska med mig till båten med typ nya sängkläder. Blöt fortfarande. Ja men nya sängkläder och sånt där. Och sen så ska jag piffa lite till. Alltså det känns som att det kommer att ta ett tag för mig att piffa den här båten. Jag tänker att mycket kommer kanske så här växa fram år efter år. Men jag har en grej som jag tänkt på länge som vi ska göra idag. Och det känns så himla kul. Men nu Fredrik håller på att laga lite lunch. Va? Ja. Ja. Yes, that. Oh wow, vad se. Vad är det för någonting? Ett R. Wow. Nej, men Fredrik har ju precis haft möte här i min tvättstugan på Teams. Och nu håller han på att göra lite typ chili con carne. Gott. Så vi ska bara slänga i oss det. Sen ska den här lilla sova. Ska du sova sen? Vila lite. Och sen ska jag åka ner. Alltså en grej hände mig igår också. Jag var på fotbollsträning med grabbarna. Det regnade lite ute. Och de har ju fått såna här vanliga fotbollsdojor med dobbar. Som jag köpte på så här, ja, men på våran så här Restore-galleria. Så 40 spänn betalar jag för dem där. Svinbra. Återbruk liksom. Men då i alla fall, ni vet ju vad som hänt med min tumme. Ja, men tror ni inte att... Leo skulle komma och krama mig så han typ glider, typ en glidtackling på min tå, vilket gjorde att min tånagel är av nu också. På samma sida, höger tånagel och höger tumme. Det gjorde jätteont. Det här vädret där idag. Nu håller ju Fredrik som sagt på att göra den här chili con carne och det är bara sånt vi hade hemma redan i skafferiet, men vi har ändå sagt det. Nu i år, eller nu på sommaren, att vi måste försöka att inte göra så himla komplicerade maträtter. Speciellt inte till lunch. Men vad har hänt med min sallad? Hallå? Är det någon som har varit här och ätit? Eller är det regnet? Hallå? Det måste ha varit... Någon här har ätit. Nej, jag tänkte inte sallad. Nej, men jag skulle säga det. Att vi ska inte försöka göra så komplicerade luncher. Egentligen. Utan bara typ så här, mackor och fil och flingor och sånt. För att ska man klara sig 8 veckor som man lov. Så är ju typ det absolut värsta är maten. Alltså att komma på maträtter hela tiden. Tycker jag. Eller tycker vi i alla fall. Så att vi har sagt att vi ska sluta att komplicera till det. Men det här blir jag jätteledsen över. Vem har ätit min sallad? Alltså igår var det ju liksom hur mycket som helst här. Det måste, är det rådjuren? Ja, ja. Hoppas de fick en smaklig spis.
nu är han här. Han attackerar mig, det första han gör. Alltså Fredrik tror inte på mig när jag säger det. Jag vill typ få det på film så han fattar. Alltså, hallå? Inte attackera mig! Ja, nu förstår jag varför. För där är bebis. Nu två. Jag tänker inte gå ut. Kan den där bebisen bara flytta på sig? Kolla! Alltså, kolla! Alltså, Fredrik tror inte på mig! Nu får han bevis. Jävla skitfågel, jag måste parkera om bilen. Alltså nu ställde jag bilen på en helt annan plats. Men alltså, jag klarar inte av det här. Kolla! För nu är den precis där jag går på båten. Bebis, ja. Men alltså! Jag säger ju det! Det är inget skämt, Fredrik tror mig inte! Ja, ni kan definitivt se att jag är en tönt som åkte hem till Fredrik och grät och hämtade ett paraply. Nu blev jag inte attackerad. Vilket han fortfarande inte tror att jag blir. Men. Nu ska vi i alla fall sluta prata om måsar och vi ska piffa tillsammans med Desenio! Alltså ni vet ju, jag har ju jobbat med Desenio så många år. Och jag kollade faktiskt i en sån här princess-katalog, alltså våran båttyp. Och då hade de små tavlor i hallen. Och då tänkte jag, perfekt för oss att göra det här i båten. Jag har ju självklart en rabattkod till er, vilket är Mimmi, som ger er 45% rabatt på posters och 10% rabatt på ramar. Och jag har ju faktiskt modifierat ramarna lite. Dock är det ramar från Desenio, för de är de absolut bästa på marknaden. Plus att nu, det vill jag ändå tipsa om på Desenios hemsida. Jag gick in på deras hemsida och så sökte jag så här sea, alltså bara S-E-A som liksom havet. Bara för att jag ville få sån vibe här inne. Och då kom det jättemycket alternativ. Plus att jag hade ingen aning. Men de har liksom brickor. Och jag ska även visa en annan sak de har. Men alltså hur fin. Passar perfekt här i båten. Otroligt glad för den här. Och som sagt, för att de här ska kunna funka i båten så har vi skruvat lite. Här upp till. Bara för att jag ska kunna skruva i dem ordentligt i väggen här på båten. Och att de ska hålla när vi åker liksom. Så nu ska vi placera in konsten i de här. Och se vart vi ska ha dem. Spännande va? Alltså det här känns så otroligt roligt. Jag tänker att vi börjar med grabbarnas rum. Då har jag köpt den här fina posten. Under the sea. Passade perfekt här tycker jag. Så jag tänker att jag ska sätta den här till dem. Hur gulligt! Orkar inte. Så sjukt fint. Jag tror att liksom får vi ännu mer den här känslan av att det här är våran sommarstuga liksom. Plus att vi har lite fula märken här. Det är perfekt att vi döljer dem. Så. Kolla vad fint! Va? Och stabil. När det gunga ute på haven. Alltså, det här gör så mycket. Alltså, även fast det här är liksom båten. Så sommarstugan för att få en vibe där, eller hemma i lägenheten, eller huset. Alltså, alla rum kan kännas liksom annorlunda, bara man får in lite posters. Det är här i hallen. Jag tänker att vi ska hänga två. Jag har inte riktigt bestämt mig, för jag tänker att en av dem ska få vara i vårat sovrum också. Jag ska se här vilken av dem jag tänker här. De här två är ju så otroligt fina. Jag tror det är de här som kommer att vara här. Kolla här. Men alltså hur fint. Hur fint. Vi kör så. Vi börjar med den här. Så fint!
sista rummet är ju vårt sovrum. För lite, det är ganska mycket böjda väggar här. Så antingen, jag tror att, sätter jag den där? Nej, det funkar. Det funkar. Fast det, jag tror inte, den blir liksom ingen bra där. Jag trodde faktiskt inte att jag hade så mycket. Nej, men det får bli här ju. Vad dum jag. Här. Vad fint! Här någonstans har jag tänkt att jag ska hänga lite krokar också för oss att kunna typ hänga om en skjorta som man kanske har använt men vill använda igen. Typ lite sånt. Men här tänkte jag, här kan ju den sitta. Urtjusigt ju! Jävla skruvdragaren. Alltså, hallå? Så fint! Jag orkar faktiskt inte. Det här blir så otroligt bra. Kom ni ihåg att jag i början av samarbetet sa att jag gick in på Desenios hemsida och liksom skrev in si för att få en känsla av vad vi skulle ha för några ramar här. Men då, helt plötsligt så ser jag, nej men de har ju liksom örngott också. Jag hade inte en aning om brickan eller örngott. Så det här är från Desenio. Och kan ni, alltså ser ni vad det är? Det är ostron. Kan det bli bättre i botten? Nej, det kan det inte. Så jag tog med mig lite innerkuddar. Och ska testa och se hur det blir. Jag tror det kommer matcha superfint med våra andra blårandiga kuddar som vi redan har här. Alltså jag var så chockad när jag såg att de hade liksom kuddfodral och brickor. Hade ingen aning. Så kul. Nej, men nej. Nej, nej, nej. Det här blir alldeles för bra. Alltså, det blir alldeles för bra. Wow! Jag är i chock över hur fina de här är. Som sagt, koden MIMMI ger 45% rabatt på posters och 10% rabatt på ramar hos Desenio. Nu är vi redo att åka ut. Alltså, det var så fint. Så nu är vi verkligen redo att åka ut när vädret blir bättre och det inte spöregnar. Plockade upp hela familjen. Vi ska åka till fiskebutiken. Mm. För vi märkte ju det i helgen. Vi köpte ju lite såhär metspön och ett kastspö. Ja, älskling. Jag pratar. Och metmask. Och ni tyckte det var jättekul ju. Eller hur? Så vi tänker att vi ska gå och kolla lite och köpa lite metmask så vi har det hemma. Och kul ju. Men nu är vi på Mekonomen för Fredrik skulle bara springa in och köpa någonting till båten. Han skulle köpa en bajskorv. Nej, han skulle inte köpa en bajskorv. Han skulle köpa två tuber med någonting. Jag vet inte riktigt vad det var för någonting. Räknar 20. Räknar 20 i bilen? Räknar 20 i Ninis. Ja, Jimmy. Med Ninis. Räknar 20 betyder kurragömma. Och vi kör kurragömma. Ja, jag lite kallar det för räkna 20. Ja, men det är lite svårt att göra det i bilen, Lara. Jo. Då vill jag ha Ninis. Kom igen, Ninis. Ja. Det är lite svårt också bara få lite timmar att gå. Men att få åka ut på lite tur och göra lite ärenden. Hittat! Jag känner mig som en snickare nu. Glass på K-bygg. Snickar. Jag är med. Redo för fiskebutiken? Hur mycket abborrar ska du få nu då? Många. Många? Många. Hur många då? Massor. Massor? Så ja, vi kan grilla? Ja. Va? Ja. Okej. Okay. Vad bra. Jaha, mästerfiskaren. Hur mycket abborrar ska du få då? Jag vet inte hur många jag kommer få. Massor hoppas vi. Ja, det gör jag också.
ska alla byta upp hela. Vad sa du? Ska alla vi byta hela. Hela abborrar? Ja. Ja, men det är hoppas. Huvudet. Ja, inte huvudet. Äter vi ju, men ja. Här, de har tre fiskar. Perfekt fiskedrag. Ja, men vet du vad jag har köpt? Ja, det är loppis där inne också, så vi är fyndade. Alltså, jag köpte en unicorn. Istället för att lämna katten. Ja. Jaha, storfiskarna har kommit hem. Andreas får en jättestor fisk! Ja, Love och Filip hade fått stor fisk. Jag pratade precis med farmor i telefonen och då berättade hon att Love, alltså Fredriks lillebror, att de hade fått en 6 eller 7 kilos gädda här, häromdagen. De hade fått 17 gäddor. Helt galet. Vi får förbereda lite mat nu och det kanske blir så att min faster, hennes man eller snubbe, de inte gifte, kommer på besök och äter middag. Jättetrevligt. Om inte, även vi sa det, för hon ska komma förbi och lämna lite fler av de här Gevalia muggarna som jag köpte på loppis hos farmor, eller fick. Hon hade flera sådana hemma, så då sa hon, vill du ha dem? Det vill jag jättegärna ha. De här retro-muggarna. Vi skulle komma förbi med det och då sa vi det, det finns mat till om ni vill ha. De har ju första semesterveckorna också, om vi sa det. Det är därför det är det här vädret, för att vi får semester nu. Så det blir lite potatis och kyckling. Det är frys och skafferirensning. Jag har inte storhandlat någonting liksom nu efter vi kom hem från båten. Vi är lite så osäkra på om vi ska handla massa, för vi vet liksom inte när vi ska åka ut igen. Och då känns det onödigt att storhandla liksom hem hit. När vi inte vet hur länge vi blir hemma innan vi åker ut. Jag är såhär, jag kan åka ut även fast det är så här väder, för det är så jäkla mysigt att vara på båten. Jag bryr mig typ inte att det regnar faktiskt. Speciellt inte nu när barnen är såhär, tycker det är kul att fiska och typ sånt. Det gör man gärna i regnet faktiskt. Vi får se lite vad vi planerar för. Vi gillar ju att vara spontana, speciellt när man är ledig så här. Jag tror att man kan vara lite spontan. Det behöver inte vara, så liksom bestämt hela tiden. Vi ska gå och fiska i muntet. Ska vi testa? Fick jag ta båda spöna? Ja, tydligen. Men vi har ju en sjö nedanför oss här. Så vi ska testa fiskelyckan nu. Vi fick med oss Maria och barnen också. Vi fick med oss lite fika. Flytvästar till de små. Så de inte ramlar i. Ja. Det är den minsta terror snarare. Ja, nej, men den där också. Våran minsta. De behöver flytvästar. Vi var nere i båten och hämtade lite fiskegrejer också. Det är ju ingen här på morgonen. Okay. Så då var jag hämta flytvästarna också. Så vi tar en promenad ner till vår lilla sjö. Värsta fiskelyckan faktiskt. Alltså vi fick massa abborrar, minisar dock, och jag höll på att få värsta gäddan. Alltså jag såg hur den högg precis vid kanten liksom. Och jag fick lov att hoppa i, för jag fastnade med min krok i bassen. Nu har jag varit och träna lite så här spontant med Emily. Lite snabbt bara, för vi ska nu ta och åka hem och byta om, för att vi ska ta oss till Murberget. De har massor med
kaniner där och lite djur och sånt. Och barnen kan springa runt och leka. Och Fredrik tänkte ta sig ner till båten. Och det var någonting som han inte hann med igår kväll. För han åkte ner dit igår kväll. Så jag ska åka och fixa med det. Så jag ska bara hem och jag tror jag kör en ragga dusch. Jag har varit inte så svettig. Och sen så duschar jag ikväll. Ah, ja. Jag kommer ändå bli svettig när jag springer efter barnen på Murberget. Jag tror vi måste komma lite längre fram för att se hönorna. Var det där? Ja. Vet inte, jag tror man kan få gå in och kolla om man vill. Nej, man får inte det. Får man inte? Varför är det öppet för då? Jag tror man får gå in här. Wow! Oj! Wow, wow, wee, Valara. Vad fint! Och vad svalt och skönt att vara här inne. Scary. Scary? Jag har tagit oss till Murberget nu. Vi har raggat och duschat. Vi bara väntar på våra kompisar. Våra barn var lite rastlösa. Så att jag fick lov att åka. Plus att Lara inte sovit idag. För de vaknade ganska sent. Så känner vi bara, jag behöver aktivera. Tog oss till Moffemajsan här direkt efter Murberget. Fick serverat ett litet musikglas. Och ni fick varsin drink. Det är ju väldigt trevligt där uppe på Murberget. Jag sa det, man behöver ju typ inte ens åka på Skansen när man är där. För de har ju kaniner och får och höns. Och fikade lite. Och men, massor med kompisar var där. Det var jättetrevligt. Lara ville ha mer. Vad ville du ha då? Trocadero. Trocadero. Ja, så du ska ju käka middag här. Fredrik kommer nog alldeles strax. Han har ju som sagt varit på båten och grejat. Det är bara anammar sommarlovs- och semesterfeeling. Så skönt. Vilken härlig dag vi har haft idag. Fredrik har fått mycket jobb på båten, vi har varit och fiskat, varit på Murberget, varit på middag. Alltså en riktigt nice och trevlig midsommar, nej, semesterdag, precis. Ja, nej, jättemysigt. Och jag tänker faktiskt avsluta vloggen och påminna er om min rabattkod tillsammans med Desenio och all info. Vad ska jag säga? All info finns länkad till er nere i beskrivningen. Koden Mimmi. Dusch och börja fortsätta kolla på våran serie som vi kollar på just nu via Play. The Swarm. Väldigt spännande faktiskt tycker jag. Kika in den. Tips. Vi ses nästa gång vi uppdaterar. Hej!